Hej, nu är klockan 6:54 och jag är på väg till jobbet denna soliga dag. Eller i och för sig, det ser ganska molnigt ut så jag vet inte, vi får se hur det blir. Jag har hunnit med och kolla på ett Dexter-avsnitt i morse. Det var epic! Fan, jag gillar Dexter alltså. Jag älskar Dexter. Synd bara att det är så jäkla sjukt. Det är så sjukt varenda gång som man vågar fan nästan lite kolla vidare. Man vet inte vad som ska hända. Det är ju för sig bra, men man blir liksom så nej. Nej, jag pallar inte. Jag pallar inte. Mina nerver pallar inte. Men det är kul i alla fall. Välkomna till den här kanalen. Det här kommer bli första klippet som jag lägger upp seriöst, så att säga. Jag hoppas att ni ska tycka att det får lite mer insikt i mitt liv. Hur jag mår. Hur jag har det. Hur min dag är. Och nu är jag på väg till bussen. Jag är lite stressad för jag är lite sen. Jag får se om jag hinner. Många tycker att måndagar är... måndag. Men jag tycker faktiskt måndag är nästan den bästa dagen. För visst, jag börjar 7:30 i och för sig. Men jag slutar 3:00. Vilket är helt underbart. För då har man hela eftermiddagen på sig att göra saker. Så ja, det ska bli kul. Hoppas att det blir en bra dag på jobbet bara. Man har haft lite problem att lyssna den senaste tiden. Men det börjar bli bättre, så jag hoppas på det. Då sitter man på bussen då. Dags för att dra till jobbet. Som sagt, jag hann med bussen fast vi hade lite bråttom. Jag vill bara säga att ni som tycker att min tjockislogg är öppnande och att jag berättar för mycket om mitt liv, ni ska nog försöka hålla er undan från den här kanalen, för det här kommer vara osensurerat drabbel med mina funderingar, tankar och ja. Vi får se hur det går helt enkelt. Det är en liten backup-kanal det här som vi har. Rödljus. Dags för jobb, motherfuckers. Nu har jag kommit hit med bussen som ni ser där borta. Och ska alldeles strax gå in på jobbet som ni har där. Får vi se hur det går idag. Känns bra. Idag är jag först på min avdelning. Och ja, jag vet inte, så här ser det ut i alla fall. Här kan man lägga lite pussel. Här lägger man också pussel. Där ritar man lite, eller målar. Där inne ritar man. Och där läser man saga. Och sen har vi ett rum där inne också där man leker. Men det här är mitt jobb. Och så är det lite ute såklart också. Jag är först här som sagt på min avdelning. Men det finns ju fler folk i huset och en del barn har kommit också. Så nu ska jag gå och kolla om jag har några barn som har kommit hit idag. Shit, trött jag ser ut. Jag vaknade ju fasiken tidigt idag. Jag vaknade vid 5. Shit. Nej, 4 till och med. Ja, nej. Nu kör vi.